Ding dong, säger vi. Kom in. Nu har jag och Anna precis stagat det här huset. Ibland är det ganska svårt. Vi kommer inte ta in, vi tar inte in en massa möbler och sånt. Utan först gör vi så här, enkelt. Här är då ett kul litet rum. Vi satt två enkla plantor. Visst kan man köra med soffor och sånt, men det, den stilen kör inte ner. Sen fokuspoint, tyckte vi den där turkosen var ganska kul. Och sen satt vi lite tulpan. Här är då vardagsrummet. Slog jag hemifrån för jag tänkte att den där behöver jag inte längre ändå, så jag är jätteglad för det. Välkommen in till köket och for entertainment. Så det här är ju absolut det senaste på sån film. Så då gjorde vi lite så här, köpte vi jättefint. Vi tänkte vi kör en turkosa. Vad tänker ni? Jättehärligt. Där är det Anna. Det här var Annas design på de här roliga spagetti-grejerna. Så tänk då folk som köper det här huset, så står de här och diskar och ja, det är ju jättekul. Ska folk sitta här i bar med barstolar? Ska man laga mat och snacka? It's so fun. Nu får vi se snabbt i det här huset. Kom. Så får ni se. Ja, nu är det ju, så är det faktiskt ganska många rum. Så här designar vi lite. Här är då ett sovrum eller ett kontor. Eller ska vi visa allt, Anna? Det blir väldigt mycket. Ja, i alla fall 4 badrum. 4 rum, va? Ett jättestort kök, vardagsrum. Du har allt. Så ni som är flyttat till Kalifornien, kontakta Cameron så fixar han resten. Tack för att ni hängde med på den här lilla visningen.